Achtung, 25, rechts, 3 plus, Eingang, Slip. 40. 40. Öppnar 50, kort 2 vänster plus till 2 höger, kort flät 4 vänster minus, 80, 3 vänster minus, öppnar halvlång i besynlig, 2 minus, lång, håll in, 4 höger, halvlång, nyper, kort 2 plus. Satisfied with your second position? Yeah, for sure. It's good for the championship. I push all time for in the stage, and we're gonna fight.